som gör återigen en ruskigt, ruskigt bra start. De har flygit iväg upp till ledningen. Hur vill du passa bäst i mitt andra plats i år? Nej, ja, men kan vi ha gjort en ruskigt bra den första omgången. Absolut, sista var det så. Han har skadat på tredje platsen. Lindberg på fjärde platsen. Det är bra som kommer igen igen. Luckan upp lite mer igen.